Orkestern spelar fancies och vi dansar ut. Den flicka jag förunt är absolut. Hon är en flicka ifrån Dorisburg. Men fast hon dansar här sedan flera år. I Aniaras danshall säger hon rent ut. Att hon för sin del inte alls förstår. Att finna någon skillnad på den jurg som dansas här och den i Dorisburg. Och när vi dansar jurgen står det klart att allt som heter jurg är underbart. När Daisy Doody vrider sig i jurg och jollrar slangen ifrån Dorisburg. Du gammar ner dig och blir Jail och Dori, men gör som jag sitter aldrig glori. Här slumrar ingen Chadwick, putar Daisy. Jag rör sig Gaiden, jagar Vlam och Gondel. Min Deid är Gander och min Feid är Rondel. Och Veptitaris, Glandi, Deld och Jondel. Och lustigt gungar Jurgen, jag förvillas. Den sorg jag vårdar hotar att förspillas. Hos detta människobarn som fyllts av Jurg slår dödens rymd med slang från Dorisburg.